Hej allihopa och varmt välkomna till Nimi-sundskolans YouTube-kanal. I den här videon så tänkte jag visa er hur man kan lära hunden att backa. Och metoden jag tänkt att använda mig av är shaping. Så det jag gör är att jag bara väntar tills han gör någonting i rätt riktning. Och när han gör det så får han en belöning. Och är det så att hunden inte gör någonting så kan man bara ta sitt finger och bra föra det lite mot han på golvet då. Bra, duktig kille. Och sen så kan man vänta ut igen. Gör han ingenting så kan man göra samma sak igen. Och här kastar jag godisen mot han. För jag vill inte att han ska backa och springa tillbaka till mig. Duktig kille. Och till en början räcker det med att hunden bara tar något steg bak. Eller egentligen så räcker det med att hunden bara lyfter ett bakben. Bra. Och när man håller på så här ett tag så tänker jag att man vill ha ett kommando på det här. Och då tänker jag mig att ett kommando skulle kunna vara så här. Bra, duktig kille. Och samma sak där, han behöver inte gå jättemånga steg bakåt till en början. Utan det räcker med att han tar något steg bakåt. Oj. Där. Och stegvis så får han backa längre och längre innan han får den här godisen. Kom igen. Och om man vill att hunden ska backa snabbare så kan man ha en belöning som är mycket, mycket godare. Man kan ju också låta hunden backa upp på ett föremål som man ställer bakom hunden. Och sen då successivt flytta det här föremålet längre och längre bak. Så med det sagt tackar jag för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du gillar den och som man brukar säga, ha det bäst allihopa tills vi syns i nästa. Hejdå!